Vi bor i ett fantastiskt land, ett rikt land. Men det finns inget särskilt träd där det växer pengar till allt som är önskvärt, allt som är gott. Politik handlar om att prioritera. Om jag får bestämma, prioriterar vi en återupprättad välfärd. Den 19 september kan du välja invandringsbroms före pensionsbroms. Rösta på Sverigedemokraterna.